det är just detta som jag har hävdat under lång tid. Att begå attentat, det är i sig en kommunikationsmetod. Det gäller väl symboliska mål och det gäller att väcka uppmärksamhet. Och det har, tycker jag med all önskvärd tydlighet, framkommit idag genom målsägandebiträdarnas frågor. Och det har varit intressant för mig. Och det har betydelse för åtalet, såklart. Vad är det som driver honom att berätta om alla de här sakerna? Därför han agerar fortfarande. Det här attentatet pågår än idag. Det här kommunikationsmetoden, det ni förmedlar från rättegången, är en del i den här planen. Det gäller att planera attentatet, det gäller att begå attentatet och sen väcka största möjliga uppmärksamhet. Och det är alldeles fantastiskt om man har den här planen, att det här under rättegången förmedlas det varje dag. Alla kan ta del av vad han haft för avsikter och man får den uppmärksamheten hela tiden och kommer få det även framledes. Så att hela den här planen, den rullar på fortfarande och kommer då till fördel för de som är anhängare till den här verksamheten. Så att det kan vara något att betänka här, att det här fortgår alltjämt. Och det är speciellt. Betyder det här att du är kritisk till medierapporteringen? Absolut inte. Det går inte att göra någonting åt det här. Men det är det som är skillnaden med att överleva attentatet. Att man kan ställa sig inför rätta och fortsätta denna propaganda och att föra fram sina bevekelsegrunder på det här sättet. Och att det inte spelar så stor roll hur många människor det har funnits vid en given tidpunkt, utan att det viktigaste är att man väljer ett symboliskt viktigt mål som väcker uppmärksamhet.